Ja, den får hon inte över. Ja, den är grönnätet. Smash rakt i. Ja, en så kallad coach timeout där. Tillbaka bollen, tillbaka till egen sida och bollen går. Ja, en riktigt bra surr där. Han står och köttar på bra surrar. Ja, det är bra. En applåd till publiken, är de definitivt värda. Tack så mycket för ert jobb och er. Ja, hjärtligt välkommen tillbaka imorgon i Gärden. Bra. Ja, man får inte tillbaka bollen, tillbaka till egen sida och bollen går.